Mina kläder och hon undrar vad de kostade. Ey, pengarna de lockade. Ey, tabben jag dockade. Häromdagen jag gick och shoppade. Och jag köpte mig en klocka. Vacker förhållande, jag vill ha det på ikväll. Märker hur alla kollade, låt oss gå till mitt hotell. Mannen Benny, man tålade 150 på en kväll.
prenumerera på den här kanalen. Tryck på prenumerera-knappen, okej? Okay? Och lova mig att göra det. Så ses vi kanske i någon annan video. Shoutout till Gurki, shoutout till Einár. Peace out.